Most companies stay put. They do what they do, and that's the end of the story. But there are some companies that dare to change form, break the mold, and evolve into something new. Stena is that kind of company. Starting out as a scrap metal trading company in the late 30s, Stena soon expanded into ferry traffic. Stena's curiosity, energy, and will to create has taken the company into new business areas such as offshore, real estate, and renewable energy, just to name a few. Today, the Stena Sphere is a large group of companies with more than 20,000 people going to work every day. And to this day, Stena is privately owned by the Olsen family. Don Olsen remembers his first day at work. Jag började jobba på Stena 1972. Min far hade sagt att jag ska sitta i ett rum där det satt 4 direktörer. Och jag kom in där i rummet och de sa du är välkommen men tyvärr finns ingen plats. Nej, jag förstod att detta var första testen. Och då gick jag ut och hittade en planka i en garderob. Och den tog jag och så la jag den mellan 2 av direktörernas skrivbord. Jag hämtade en telefon, jag hämtade en stol och sedan sa jag, nu finns det plats. Och därmed blev jag accepterad. John noticed as the company grew that he needed a way to spread his and the family's values and how to act and relate to the business. He sat down and wrote the White Book. Har man rätt värderingar så förstår man vad som är ens ansvar och har man rätt värderingar så tar man fram rätt beteende för att fullfölja det. The uniqueness by being employed by Stena is that Stena empowers its people so we can take command of our positions. And one of the slogans in Stena is that you are not given a job, you take a job. And that carries out throughout the organization that you get opportunity and you put your own footprint on what you believe the company should be. Jag har den på en speciell plats. Vid pennskrinet. Så varje gång jag tar en penna så ser jag Dans lilla vita. In between my tape dispenser and my stapler. I've worked for the company for 13 years now, and I can see the true heart of the White Book, the desire to support our customers, to give them a service that they will want to come back to in the future. Nöjda kunder är okej. De kan komma tillbaka. Mycket nöjda kunder däremot, de kommer alltid tillbaka. Därför måste vi överträffa oss själva varje dag så att vi har mycket nöjda kunder. Jag trives väldigt gott på denna båten. Jag har inte rest många gånger, men hver gang så har jag fått en sån så gott att resa. Tänk, jag kan ha doffen med. Jag blir tatt gott emot och vi får ett koselig hunderom och jag kan vara i en salong. Why Stena? They're an excellent company and they have the highest standards of operation that we also care about. That is why we often choose to partner and work with them very closely. Ska vi ha goda relationer kan det bara bygga på win-win-förhållanden. Att kunder kommer tillbaka är den mest lönsamma affär som finns. It's a world-class organization. I think of quality of service. I think of good people. Stena's done a great job of being a forerunner in terms of technological advances and dealing with eco ships and using technology to really leverage the value that they can bring to their customers. Allt vi har skapat bygger egentligen på innovationer. För vår omgivning ändrar sig hela tiden. Och vi måste vara väl rustade att anpassa oss snabbt till förändringar. Om man jämför med ett fartyg som levererades 97 och ett som levererades 2011 så har man minskat bränslekonsumtionen med 50%.
Vi har alltid uppmuntrat människor att ha idéer. Därför har vi egentligen alltid haft fler idéer än pengar. Och det har gjort att vi är uppfinningsrika. When you came to work beforehand, you knew exactly kind of what you were doing day to day. But as opposed to now, you're kind of trying to think of new and exciting ways to do it. So every day we're kind of constantly looking at different ways to improve what we do, really. I always feel we can achieve more, become better. That's part of keep on going. There's always a new project, there's always a new idea, there's always something to do and something exciting every single day. Man blir aldrig färdig. Det går inte att bli färdig. Det är väl det bästa jobb man kan ha egentligen. Det tar ju aldrig slut. Våra samarbeten med varandra och vårt förhållande till våra kunder bygger på tillit. Med andra ord, vi avger löften om prestation till varandra. Dessa löften måste vi alltid hålla. You know, when I'm sitting here in Gothenburg with my colleagues here, or whether I'm sitting at our office in Houston or in Singapore, where I'm based, you feel the Stena mentality. You share your knowledge, you share information, and you make the people around you better. In Grenada, Denmark, Stena acquired a scrap company in 2011. The employees there have first-hand experience of what it is like to become a part of the Stena family. Jeg synes, det er dejligt, at vi har fået sådan et sammenhold hernede. Det har der ikke været hele tiden. Efter vi er kommet til at hedde Stena, efter folk har fået lov til at komme med alle deres meninger og kommentarer og hjælper til med at løse opgaverne, så synes jeg, det er blevet en rigtig god arbejdsplads. Jeg synes, der er stor forskel. Arbejdsforholden og sikkerheden især er blevet meget bedre. Meget bedre. Mina värderingar kommer ju ifrån att så många generationer har ansträngt sig innan jag kom till. Och det är deras arv jag ska förvalta så att nästa generation får bättre förutsättningar. Jag har inte jobbat så jättelänge på Stena, jag har jobbat i 3 år. Och en av anledningarna till att jag sökte det här jobbet, det var att jag kände att jag kunde påverka framtiden. Så det kändes jätteskönt när jag fick jobbet. Stena operates all over the world, and there's many different facets to our company. But what unites us is Dan Olsen's White Book.